Tillämpningar och problemlösning. Det finns ingen genomgång egentligen med den här, det här avsnittet. Men jag har valt att gå igenom de två eh, uppgifterna som finns i boken. Det handlar om, den första handlar om flodbåt och den andra är ett företag. Eh, handlar om ett viss företag. Eh, en viss företag skulle man kunna säga. Eh, då, man, då säger det så här, på en flodbåt finns 17 hyttar. Några innehåller en säng och andra två. Det finns totalt 28 sängplatser på båten. Hur många tvåbäddshytter finns det? Eh, som sagt, det är jättebra om ni, eh, ni ger namnet på dem. Som jag säger så här kan jag säga så här X som är single bed, en bed eller säng kanske, heter den. Just det, vi pratar om sängar så vi pratar om sängar också. Jag ska titta säng. En säng. En hit med bara en säng. Och Y är två sängar. Hytter som har två sängar. Okej. Okay. När, när ni är redo med den så ser ni att några innehar en säng och två sängar. Det finns totalt 28 sängplatser på botten och det finns också 17 hittar. Så Vi pratar först om hytter. Alltså hytter med en säng och två sängar. Totalt 17. Och det finns 28 sängplatser. Så här, en säng och det finns två sängar. Och det är 28 stycken. Och det lättaste är att använda den här. Ni kan använda naturligtvis vilken uh, metod som ni vill. Men det lättaste ibland är man ser när den är, har inte löst, de har inte löst ut någonting. Så till exempel den här. De har inte löst någonting. Så jag kan använda eh, additionsmetoden. Så jag kan multiplicera den här, hela den här med negativ. Så jag kan alltid multiplicera den här med negativ. Så får jag negativ, negativ gånger x är negativ x minus plus x. Så adderar jag den. Den här blir noll. Och sen negativ 1 plus 2 i så har vi positiv i. och sen 28. Eh, negativ 28 plus... Nej, eh, negativ 17 plus 28 blir... det, vad blir det? 11. Jo, 11. Så de som är två tvåbäddshytter finns 11 redan. 11 stycken av dem. De som är sin, äh, no, en sängs är det bara sex stycken. Bara. Så jag kan skriva här. Eh, elva stycken, två sängar. Och sex stycken, en säng. Och totalt har ni 17 sängar. Äh, no, på ett företag är antalet kvinnor 45 fler än antalet män. Så kan man... Um, om man tittar på antalet kvinnor som är x då. x är lika med kvinnor och I som är män. Och det första man kan läsa där är Antalet kvinnor, alltså x, de är fler än män. De är 45 fler än män. Och 20% av kvinnorna och 12% av männen röker. Så om kvinnorna röker 20% 0,20 x och 12% av män 0,12 jag ska sudda bort den. Plus 0,12. i är lika med. Antal tryckare är 57. Frågan är hur många personer arbetar på företaget, alltså x plus y är lika med. Hur många är de? Det är den som, som vi ska titta Så. Eh, för att lösa den här, och så ser ni att X är redan löst utåt er. Så det, det lättaste är att använda substitution. Så vi ska använda den. till en annan penna. Så ser 0,2 eller 0,20 och X multiplicerar med X och X är den, hela den här. Så jag sätter jag in den i plus 45. Kom ihåg bara att när ni sätter in två termer, ni måste, ni måste ha parentes. Om det är en term det spelar ingen roll. Men om det är två termer, det är jätteviktigt att ni måste sätta in eh, parentes plus 012 i eller 57. Och Då multiplicerar vi in den med den så får vi 020 Och plus 9 plus 0,12i. Alltså 45 gånger 2 är 9, 90. Men ni har... Äh, no. eh, Gunger 2 är 90, men ni har en decimal så det blir nio. Eller 57. Minus nio där, minus nio där. Så har vi i. Jag måste sätta in den här också i, så. Så att det är riktigt. Här har vi negativ 32, den och den blir 32. Äh, 0,32, varifrån kommer negativ där. 032 i. det menade jag kanske, är lika med 7, 8, 48 plus 9, 57. Och dividerar man med 0,32 och det dividerar med 0,32 så får vi ett i är lika med eh, 0,32 gånger en det dividerad med, förlåt, 48 dividerat med 0,32. Så får vi 150. Hm, 150 150 men, är det. Därför EMN Hur många kvinnor då? Om de är 45 mer så 150 plus 45 så de måste vara 195. Den där. Så här har vi 195 plus... Nej, alla. Varifrån kommer ni? Noll där plus 150, är lika med fem, 13, nej 14, 345 stycken som är anställda i det företaget. Ja, det fick jag också, den som de fick. Så, ni måste, ni måste kunna ge på de som finns i Problemet, så det blir lättare att ta hand om. Lycka till för den eh, uppgifterna men titta gärna också på mina, mina eh, eh, videoklipp när jag går igenom varenda uppgifterna. Uppgifter menade jag.